Okay, no, they're coming in. Parlak Armenian flag. Yeah, I'm on an Odu. I'm on an Odu clutch. Would the Vita or a clan text you are in? Nei, det öppna kartan med mitt grejen så man kollar vart man hoppar. Var ska vi öppna hoppa? Börja vänja, tänk inte superstore. På direkt efter superstore. Vi går in superstore. Abo, jag hoppar där. Nej, det hoppa, hoppa, hoppa. Vart ska vi? Ja? Kom till TV station. Oh, jag vet jag har lagt en marker. Jag har lagt en marker, jag har lagt en marker. Kolla vänster, kolla vänster. Kan man skjuta? Ey, vart hamnar du, ja? Jag manglade dem direkt, mannen. Du vet att det här man spelar med armor och sånt. Ja, ah, jag lägger på sådär min armor. Ja, ah, du la redan, ey, maskin, bror. Vad ska jag lära dig, mannen? Vart är du? Bror, du fintar mig, ja, nu jag håller på att springa till dig. Här, det handlar för mycket om para, så du måste luta para. Du måste kolla i hus och sånt. Jag springer till dig, jag ska abbo och grejer. Men dö inte. Nej, men här, man, om man dör, man kommer tillbaka här. Oh, det står. Ah, bombarna. Där vi har 34 kort tillsammans. Vart är du? Jag får vi springa mot dig som en gris. Men alltså försiktigt. Ja, ah, jag är försiktig. Är det folk eller? Nej. Mannen. Kom hit, men vi chillar. Gå in, luta, du, gå in i dörren bakom dig. Det finns någon här. Nej, det finns inte. Kom. Ja, det är alltså, kom in hit. Ja, det är de här som är viktiga att öppna. Jag ska ta så bättre kylbara. Jag kan ge dig, hur mycket här? Ja, du var full eller? Nej, jag tog full. Fuck är det här? Ajde. Ej, folk. 31. Vadå 31? Vart är han? Vänta, jag har skåp. Jag har också skåp, jag har en sniper som är andra här. Jag har en sniper, ja? Jag ska gå, skydda mig. Ska vi pusha? Nej, jag ska gå bakom stenen. Okej, där, han där. Ah, jag hade sniper, ja, det skrämde honom. Jag tog hans shield. Jag trodde med två. Jag snipade den också, tog han hans shield. Okej, kom, vi pushar lite. Chilla. Lägg shield om du har den. Han är på taket! Downa. Pusha, jag trodde flera. Gå upp på taket, jag skyddar. Här är han, knulla hans pappa. Vart är han? Ah, uppe. Abba, uppe. Mer? Ja, ah, det är någon som landade med fallskärm. Walla? Ja, ah, jag tog han. Tog du han? Ja. Jag piskade den här, walla. Hur är det ljudet, ja? Chilla, jag ska ta mina armor. Ja, ah, gör det. Nej, de är fattiga, de har inte para att slänga. Ja, men de är sådär nyfödda. Ja, de är noobs. Var ska vi? Bror, chilla, jag måste också lägga fallskärmen eller armor. Jag har sådär... Du har två, det är dunder. Ja, det här legendary vapen du vill ha här. Jag har din secondary som sniper, den är fett sjuk alltså. Kom, vi går. Jag är med dig. Här. Ja, öppnar han, voilà. Nej, men det där är bara shopping, man hoppar därifrån. Okej, vi taggar då. Alltså, egentligen vi håller på att gå utåt från mappen, förstår du? Är det så? Ja.
Men jag ser inte vad den där röda är med para, jag tror det är pengar där, förstår du? Men bror, alltså... Vill du gå inåt eller? Ni har gått en gång sådär, den har inte gett någonting. Den bara försvinner. Nej, jag har inte kopplat helt vad det är. Nej, vi går inåt, vi går inåt. Har du skott eller? Jag har en armor box som du behöver. Ja, ge mig en. Vad gav du, bre? Jag gav dig armor skott. Vad armor? Aha, jag menar armor supply, bre. Aha. Jag hörde det där också. Nej, jag såg folk. Uppe vänster. Alltså, kopplar du det här med siffrorna? Du har ju siffror framför dig. På längst uppe på skärmen. Ja. Ja, när jag säger siffror då, du måste hitta siffrorna. Det är därför. Nej, jag kopplar inte. Han är inne i den här. Nej, han är inne här. Vart? Jag såg honom sneda där uppe, valla. Chilla, jag kommer. Ska vi gå in eller? Mm. Chilla. Tyst. Ska jag lägga landmine eller? Ej, alltså jag valla, jag tror jag har folk. Fuck! Det han, jag tror han har lag, Jag lägger landmines. Krenne, jag såg någon uppe tror jag också, bror. Kom hit. Okej, okay, jag kommer. Jag har lagt sådär mines. Ta vad heter armor. Vart? Här är armor som öppnar den där, jag tror det finns bara. Måste öppna den här också, tror du får spara den. Vad är det här? Ta den. Har du något eller? Ska jag ta den eller ska du ta den? Nej, ta den. Vad är det? Ska vi gå längst upp eller? För grejen är här, man har alltid fallskärm så man kan alltid hoppa ner vart ifrån man är. Vart är honom? Alltså jag vet inte, jag tror han var ensam. Är just det här, ja. Kom. Vad? Hur mycket har du? Nej, jag hade bara en, valla. En äter, alla äter. Vart gick du? Jag är här, jag försöker kolla vart nationen är. Ska vi jeep eller? Ja, vi kan gå härifrån. Hoppa ner och sen tryck på E, alltså öppna fallskärmen bara. Jag vet hur man öppnar. Du håller i X bara. Det öppnades inte. Trycker på X. Nej, vi går inåt i mappen. Tjock farligt, vi går helt öppet alltså. Det är fett öppet alltså, jag vet, vi behöver en bil eller någonting. Bil? Jag ser folk, vänster. Vart? Vänster, där, en funo. Två stycken. Ah, kan du ge mig siffror, valla? Jag hittar inte honom. Hur gör jag siffror? Där, jag ser honom. Eyeballs. Vi springer emot dem. Ja, ah, vi pushar hur ska dem, jag ge siffror? Hur ska jag ge siffror? Du pekar på dem så här uppåt, förstår du? Ja, ah, okej. Okay. Längst uppe på vänster på din keyboard. Göm dig bakom mig. Knack. Vart gör du, ja? Gå inte. Jag har inte gått, jag väntar, men de har gått inåt. De är där. Jag ska gå ut från andra sidan, alltså. Progrenny, vi måste röra oss tillsammans, alltså de får stress. Du måste ha en stressfaktor, annars om det är, du blir annars en mot två. Okej, ta bort din siffror. Vad är det här? Cash deposit. Vill jag gå in? Deposit, det är när du lämnar dina pengar, så om du dör, de kan inte försvinna. Bro, han är död inne. Va? Han är död, men gå inte in, han kämpar. Alltså jag ser ju, det finns någonting där inne, para och sånt här. Men shunon kampar, gå inte in. Vart? Bro, det är två stycken som gick in. Tror inte de jeep bara? Ey, de kastar flash, var det du? Ja, det var jag. Bro, hur fuck kan de jeep? Alltså jag tror de jeep på något sätt. Var min granat? Jag är inne med dig. Bro, helt ärligt, jag tror de är jeep, de är döda. Fett skumt. Här, jag plockade också armor. Det finns en framför dig också. Ätten, jag har två armor till, valla. Ey, folk! Vart? Höger om oss. Jag ser, vänta. Jag lägger... Du downade den, jag headshotade den. Abbo, han sköt mig. Fuck, jag tog också! Han headshotade! Bro, hur? Han hade den här thermal, valla.
Bror, han är, nej, jag tror han är sådär... Nej, han gav oss, det bro, jag såg nej, det hack, det hack. Ah, vi tog ska det para, ja. Bror, det hack. Han kan inte headshotta oss direkt sådär. Jo, bror, valla, kolla, jag headshotta hans vän också. Han kör med pissig, bror, han kör med pissig. Ja, det är möjligt, vi kör ju cross-platformen. Fan! Var ska vi? Bro, jag vet inte, nu vi droppar, du bestämmer du, för jag droppar efter dig. Vi har droppat. Ja, du har droppat, men vart är du? Abbo, det finns Shuna här, vi drar där bilen. Jag ser inte dig på min kar. Du är tjock låg nere, ja? Jag ska mörda han. Nej, jag kommer. Chilla, mamma. Han mördar alla mördare. Är han i huset, eller? Nej, han är ute. Jag klippte han. Tung. Jag landade bakom, jag tog para. Han hade para, ja? Du tog bra para från honom. Jag ska ta SVD. Sniper är key alltså. Okej, vart är du? Jag är på taket bakom dig. Alltså, lägg din marker på mig så du vet hur man gör. Så här. Upp knappen. Och sen om du dubbelklickar den, det betyder att det finns enemy med han. Nu är det bara jag och du kan bara lägga den. Vad är det röda? Han. Okej. Har du lutat här inne? Nej. Vad är det där stjärnan? Ingen aning. Jag hittar para igen, ja. Ska vi gå eller? Mhm. Jag ska bara kolla det här huset snabbt. Chilla för mig. Ej, vad skumt, vi blev headshotade, mannen. Men vi har 120 någonting K, bra, 130. Ja, det är ingenting alltså. Men kan, jag har sådär, jag har fallskärm alltså. Så vi kan skicka sådär. Du har alltid fallskärm. Nej, den där så att vi kan skicka paran dit. Aha. Ja, jag tycker släng den, låt oss göra den, förstår du, så den blir lockt. Ja, släng den. Men vart? Du slänger den vart som helst, det kommer en helikopter. Helikopter? Släng den nu. Ja. Jalla. Aha, nej, vi lägger paran här sen den lämnar oss, tror jag. Har du lagt in? Ja. Jag har lagt. Lägg allt, håll i mer. Så ja, du har lagt allt. Nu den ska lämna om 30 sekunder. Du, där, har vi är på 132k. Allt. Har jag lagt allt? Ej, folk framför oss. Vart? Jag har markerat honom på, han är röd, du ser rörelse. Chilla. Han är i huset. Jag ska lägga armor, chilla, gå inte. Ja, lägg, alltså jag vill hålla en high ground, man. Han är där? Jag har sniper, gå inte. Han jeep. Jag tycker vi pushar honom. Kom, det är chockis. Här, ser höger. Downad. Jag klippte han. Benim klippte han, bra. Vad är käften? Ej, han taggar! Låt han tagga, han kom inte långt, Benim är här. Ej, han taggar, shushu, du revivar honom, min kredan. Va? Orkenas! Bror, han revivar sig själv. Man har en sån här kit, men vart gick han? Ej, Drick, vad är det för skum grejer? Han gick in i huset. Jag är i huset. Gå inte ensam, bre. Bror, va? Kanske uppe. Bror, vad skumt. Bror, vi flippte, han taggar, bre. Ja, bre. Han leker gud med oss. Bror, vad stark. Jag tror han hör oss. Alltså jag tror han har jeep, bro, helt ärligt, han såg det var två mot en, han är under. Vart? Jag vet inte, alltså. Vart kan han jeep? Alltså chilla. Typ neråt. Nej, han gick inte ut på det sättet. Han var i sådär grinden. Visst? Alltså jag vet inte, jag trodde han var däckad. Nej. Vi taggar ut. Nej, kom ut, kom, vi går ner så här. Jag vet att det är ganska öppet, men...
måste ner i mappen. Aha, han gick ner härifrån sådär. Det är det jag tänker alltså. Jag tror han campar. Om jag ska gissa, jag tror han är jeep. Men vart? Han kan inte gå långt. Bror, chilla, gå inte. Jag tror han är här vid stenen. Han hade gjort en move på oss annars. Kom, kom, vi måste jaga para alltså. Det är som verkligheten, bror, det är inte lätt. Men alltså, vad kan man göra med paran? Nej, alltså, det är bara den första till millen vinner. Kan vi inte göra något med paran? Jag ser folk, walla. Var? Fett lång. Där i bussen, om du har en sniper. Ey, vilken homie, han kör bilen, ja. Han kan inte gå. Men skjut inte, skjut, kom, kom. Bror, skit i. Jag behövde skjuta en gång, behövde bara. Chilla. Bror, du går helt direkt in. Kom, vi går in här. Kolla mig på. Alltså, det här är lite lallig, det är en riktig armor. Jag kan ge dig armor, chilla. Ner i knappen och sen trycka på triangeln för att släppa den. Men bror, jag trodde vi kanske göra någonting med paran alltså. Alltså i Battle Royale man kan reviva varandra och köpa vapen och så. Men jag tänkte det som Tarkov, man kan sådär lägga sådär loot. Ja, man kan ju som, alltså man kan ju köpa härifrån. Men det är onödigt för här har man bara, förstår du? Man har sina egna klasser här, så vad ska man köpa loot egentligen? Bror, det finns ingen här. Ja, vi kom till en ganska död ställe i mappen sådär. Men vi går inåt, kommer hitta mycket folk. Hette ses? Vi springer också helt öppet. Bror, vi går in i stashet. Vart? Garaget. Jag tror det är lutad, men nej, det blir. Nej, valla, det är inte lutad. Jag testar nästa, jag har en legendary, valla. Jag hör folk skjuta. Jag hittade också self-revive kit. Kom, ta den här. Self-revive kit, jag har också en. Nej, det är som den här horungen la på oss. Vart är det? Alltså, vad? När du dör, det finns en knapp som du gör, aha, som du revivar dig själv. Bro, jag tror det finns folk i huset. De kan skjuta oss från fönstret. Vi är topp 10, man. Vi ska stoppa oss. Det är inte bra nog. Para. Hitta, ta allt. Vi måste ha para, alltså. Gå inte ut. Jag går till nästa hus. Vart är du? Just allmatchen. Vi måste snabba på, vi måste splittra upp lite så vi hittar mer para. Bro, det är inte så bara. Det tar för lång tid. Viktigast att inte dö bara. Mer para, mannen. Upp till andra våningen. Airplane cash, ja, det här är sjuk alltså. Vad har vi? Vad är det där med airplane? Alltså, det är ett flygplan med bara cash. Så nu slänger sig där cash någonstans. Jag går till nästa hus. Jag har ingen aning, det kommer till en random ställen i mappen. Hittar fett dålig sniper. Det är någonting, här. Ja, öppna den. Dunder, ja. Den här, det är gulden. Cash. Är det en killstreak? Ja. Maskingrejer. Ska jag ta den? Ta den, ja. Jag tog den. Nu måste hitta fittorna för att lägga en killstreak på dem. Där de gömmer sig. Medical syringe, vad är det där? Jag har ingen aning. Okej, mer para. Okej, vi har ganska bra para nu faktiskt. Men vi måste gå hus till hus, bror. Vart är jag du? Jag går vidare till nästa hus. Vi går fram. Nej, väl var det? Ja, exakt, framåt. Nej, den här fram också. Hur kör? Jag kommer bli sådär, jag tror vi kommer bli klippta. Det är det, jag tror det är en tidsfråga innan vi kommer in i en sån här ambush och så. Du kollar där, jag kollar uppe. Uppe jag hittar para. Jag har en revive kit. Hur mycket har du? Jag har 59 och du har 42. Vi har totalt 233, alltså det är ganska bra. Vi måste bara döda en big boy. Jag går ut. Jag är med dig.
kom den här lilla. Öppna den under. Mer para, kom igen. Under. Self-revival kit. Ah, vi kan inte ta den, vi har den här. UAV killstreak. Ta UAV och support, sätt igång den. Se vart man buggar när jag. Det finns bil här. Ja, det finns bil. Vi tar den snart, men chill. Jag ger dig en, vad heter det, en sån här. Vad? Bro, det finns 10 minuter kvar. Ta armor och stackaren. Bro, det finns 10 minuter kvar. Jag vet. Gå in hus till hus snabbt. Ey, det är någon fiende där, ser du den röda? På mappen. Ja, men han är tjock lång. Det betyder att det är någon big boy där som har mycket para. Är det så? Hey, enemy team is tracking your position. Vi blir jagade. What have we attracted? Någon som har jagat, någon team jagar oss. Oss? Bro, hörde du de här sjuka grejerna? Alltså de lämnar para innan de ska komma till oss. Bro, vi stannar hemma bara. Vart är du? Mama didn't raise no bitch, you have to talk it. De kommer, eller? Det räcker inte som knä. Skambos, det räcker, men jag har som en. Vart är du? Jag är på taket, bror. Hur? Taket high ground. Kalla mig King Kong. Hur har du gått upp? Ja, bror, jag gick till andra varningen, så jag tog sönder ett fönster sedan jag flyg upp. Aha. Alltså, vart är enemy team? Vi går ut. Jag vet inte, jag tror de kanske bara, gå ut. Gå till nästa hus, ja, vi har inte mycket para. Jalla, vi går. Jag går till huset framför dig. Alltså, vi har para, men vi ser inte fiender, vi måste se. Okej, jag har mer para. Vad är det här? Bro, du missar paran. Plockar den efter den. Jag kollar andra våningen. Ska vi skicka ballongen? Ja, skicka den. Du måste ut då. Para. Jag blinkar. Ey, jag ser något guldigt. Ey, jag är hunted. Ja, det är den. Det är de har lagt en, vad heter det, bounty på. Ey, mot mig minst hon är i. Bro, alltså vadå, ser de vart jag är? Jag tror det. De ser på kartan. Ja. Ures. Jag ställer mig som ett stone, det finns en legit legendary grej. Alltså jag har para, bror, jag har parans para. Bro, vi måste skicka para. Jag hör någon skjuta, alltså. Vi måste skicka para, alltså. Ja. Åh, vad kraken. Jag hör någon skjuta, jag vet inte vart. Alltså vi ligger bra till, jag ska inte ens ljuga. Hur är det? Jag är framför dig, jag är huset framför dig, jag försöker bara jaga mer para. Alltså vi där, skickar paran till bilen. Vadå? Vi skickar paran. Jag tycker vi kan göra det. Jag tror du kommer få mer para när den tar slut så att ingen hinner döda dig. Ska jag skicka? Ja, skicka. Vi fick 75 lax. Det är bra. Vi skickar para nu. Men vi måste gömma oss, bro. Vi måste ha en bra gömställe också. Skicka den pronto, bro, snabbt. Så? Jag lägger. Nej, den är maxad, det går inte att lägga mer. Okej. Jag har 130 kvar, ja. Hur mycket har jag? 385 kvar. Nej, vi har 385 som ett lag. Du har lagt alla. Du har nollat dig själv, du har lagt in allt. Ordentligt tank. Vad heter det tank? Es kanske vorka, 200 meter. Men spring inte så där, vi gömmer oss. Grejen är, det är 5 minuter kvar. Vi måste döda några om vi ska fucking göra horhus här. Cash.
finns inte helikopter här. Det är samma sådär, alltså de kommer in och tar cashen. Kom, vi behöver araba, jag har hittat en bil. Ska vi ta den? Ja. Du är så som kör. Tack, fint. Kan vi skjuta då? Men bror, om de skjuter vi blir klippt. Vilen, Achis. Jag ser para. Parkeringen. Det är inte para, där är bara att man kallar in helikoptern. Aha. Det vill gå dit, jag trodde ändå folk där. Ja, det där är den här bilen, bror. Vi går upp. Längst upp. Hur fan går man upp? Chilla, försiktigt, spring inte. De har öppnat allt. Det är det. Fan, går man upp, ja? Där. Bror, de hör oss alltså. Vänta, om jag dör, jag dör. Oh, bo, det är en claymore, gå inte upp. Hä? Uh-huh. Men du gick upp? Ja, men jag såg det innan jag gick helt upp. Men chilla, hur fuck ska vi upp då? Jag vet inte, det måste finnas trappor, det finns inga trappor. Kommer jag då? Jag kan ju self-reviva mig. Ja, men jag tänker de kommer kanske avsluta dig. Kan jag inte vara efter en skick med en granat, ta upp den med en granat eller skjuta? Ja, du kan egentligen. Alltså det är precis här och sen vänster. Chill, jag ska försöka finta den. Ah, jag tog den. Gå. Bakom! Self-revery. Jag kan inte, jag tog. De är två horungar. Jag ger deras morsa i munnen. Walla, vi blev fiktade. Jag ger deras morsa i munnen alltså. Vi tog för lång tid på oss, ja. Okej, nu måste vi gå in i mitten, ser du den här röda på mappen? Öppna mappen. Är det där? Ser du kungen? Det är han som har mest pengar i servern om vi